Ja, då är vi live. Och ni är på distans, ni hör mig. Perfekt. Vi avslutade sist med ett felmeddelande. Och tittar vi vad felmeddelandet är så hoppas vi att det ska leda oss rätt. Ser ni att det är order view, line 43. Förresten, om ni inte får så här fina felutskrifter så kan att installera XDebug kan ju vara en bra idé. Så, order view. Jag tittar här, rad 43. Fix address persistence output. Och vad jag menade med det där var egentligen att har vi nu en adress registrerad. Det vi gjorde sist var att vi sparade undan den här adressen i sessionen, har jag för mig i alla fall. Om vi kom hela vägen. Men vi fick ju inget utdata. Så vi måste visa upp den adressen som kommer i, som vi har registrerat. Och ett bra ställe till det kanske skulle kunna vara att fylla i det här adressformuläret från början med den adress som fanns där. Och jag är inte riktigt säker på hur långt vi kom i den biten. Och det får vi väl se. Vi hade ett huvudbry som jag hade var att jag har ingen typsäkerhet här. Jag vet att det ska komma in ett adressobjekt men det syns inte att det är ett adressobjekt. Och anledningen till det var att innan vi har skrivit in en adress så kan jag inte skapa ett giltigt adressobjekt. För att klassen adress konstruerade vi på sånt knäppt sätt. Så att den faktiskt kastar ett undantag om jag bara skickar in en tom sträng. Så jag kan inte ha en ogiltig adress. Jag kan inte ens skapa ett sånt objekt. Så pratar jag med Tobias. Han säger direkt null objekt. Så vi ska lära oss ett pattern för det här. För att kunna få den här typsäkerheten som vi vill ha. Och så ska vi testa att implementera det också. Så, ja. Nej, nollobjektet är ett mönster som löser vårt problem kan man väl säga. Jag vill kunna ha ett objekt som representerar egentligen ett ogiltig adress. Så det är det vi ska lösa. Ja. Men vi går till adressen och så tar vi den där. Jag hämtar ut någon get address och jag kan ju inte stava, eller hur? Så ska det vara. Någonstans borde jag ta tag i det där med dubbla D i adress. Och jag la faktiskt till någonstans tror jag att jag har bara börjat ändra på det här. Här, change to address. Så jag har en to-do där i alla fall att jag borde fixa det här någon dag när jag har lärt mig stava. Ja, Jimmy Börjesson säger att man kan köra replace all. Yes. Men inte just nu, för vi håller på med någonting annat. Det är därför jag skriver om det här to do, för att inte bli sidetracked hela tiden. Okej, okay. Jag har kommenterat ut den där to do-prylan. Och egentligen så undrar jag, okej, vad fungerar det här överhuvudtaget? Måste köpa lite produkter, jag går till kassan. Call to member function get address on a non-object. Ja, just det. Och här har vi ju problemet då att från början så har jag inget adressobjekt. Det finns inget adressobjekt. Det finns så. Så att till det som kommer in här. Ja, vad är det för någonting? Om jag nu får den här non-object så kan jag titta på vad det är för objekt som kommer in här. Jag kan börja med det. Och då kör jag var-dump på den där. De här var-dumparna är ju lite farliga. Lätt att glömma bort vad man har satt dem. Och du ser att det som kommer in här är ju null från början. Så. Och vad jag skulle vilja det är egentligen att till den här metoden så kommer det alltid ett giltigt adressobjekt. Och det här hade faktiskt funkat att bara skriva så här nu i Java eller C#.
spara den, men i POP så kan vi se att vi får det här felmeddelandet istället. Argument 1 måste vara en view address. Det ska inte vara en view, va? Vi ska ändra till model address. Så. Laddar om den. Det måste vara en model address, men vi får null. Så det är alltså inte giltigt att skicka null som ett istället för ett objekt av klassen address. Då. Så, ja, men address i sig kan jag inte skapa ett objekt av om jag inte skickar med en sträng här och den måste vara större än det där. Så då skulle jag vilja kunna skapa någon form av objekt av klassen address som representerar en ogiltig adress. Finns det ett design pattern? Har ni hört talas om design patterns? Vad är ett design pattern för någonting? Typ MVC, ja. En mall till en del av en programmering. En best practice till hur man designar koden. Ett sätt att både att kommunicera kod. Det vill säga kan säga någonting om den här koden är MVC. Då förstår andra programmerare vad jag menar. Den här koden, just den här klassen är en adapter-klass. Då förstår programmerare för det blir liksom en del av vår vokabulär. Och det är också ett sätt att återanvända lösningar egentligen. Istället för bara återanvända kod så återanvänder jag lösningar. Så kan man säga då, okay, null object is defined neutral behavior. Null behavior då. Så. Ja, så kan man läsa om det här. Och vad vi kan se, om vi tittar på C++-koden, nu vet jag inte om det finns någon POP-kod. Men vi kan kolla på C++-koden, det förstår vi. Det är i stort sett samma sak. Vi ser här, har vi en klass som de kallar för animal. Och sen har vi en konkret implementation av den klassen som ärver från animal, som är dog. Sen har vi ett null animal, alltså ett ogiltigt djur. Som också ärver ifrån klassen animal. Så då skulle jag kunna kolla vad det är som skickas till min så här getter address form. Är det en nulladress? Om det är av den typen, okej, då hanterar jag det på rätt sätt i vyn där. Den här klassen då, den är ju någon form av abstrakt basklass. Det ni kan se i den här, nu kanske inte ni vet vad det betyder, men virtuell metod betyder att vi kan ärva, vi ska överlaga den här metoden. Och lika med noll i C++, nu inte POP, betyder att vi har ingen implementation av den här metoden. Så vi har ingen, det finns ju ingen metodkropp här. Det bara visar hur metoden ska se ut. Så om vi gör något liknande då i POP. Så skulle jag kunna skriva här nu direkt en ny klass då. Address. Så. Och sen skulle vi kunna kalla det här för en proper address. Eller en, vad ska vi kalla den för? En riktig adress. En valid address. Det blir bra. Den är en valid address. Och sen skulle vi kunna ha en icke, vad nu ska vi säga här, en valid address extends address. Det är alltså address är basklassen och valid address är en subklass av den. Det vill säga att en valid address är en adress. Så skulle vi kunna ha en subklass av den här som är null address.
Okej. Okay. Om det nu i vår, från vår vys sida så får vi in en adress. Då skulle vi kunna titta på den adressen och kolla, är det en nulladress eller är det en valid adress? Och vad ska vi säga i så fall? Sen kommer vi anropa metoder på den här. Nu har jag inga metoder mer än konstruktorn i den här, för jag har inte kommit så långt i koden ännu. Men vi hade en någon form av getStreet eller någonting sånt där, som vi ville hämta ut adressen liksom som en sträng ur den här. Då skulle vi kunna ha en implementation uppe i null där som returnerar ja, en tom sträng. Oj, nu är jag förstör grej. Och en annan implementation är den här valid address som returnerar den riktiga adresssträngen. Yes. Så vi har en public function. GetStreet kan vi kalla den då. Och i den implementationen så returnerar jag ingenting. En tom sträng. Eventuellt kanske jag till och med skulle kunna kasta ett undantag här och säga att okej, på en nulladress så finns det liksom inget street. I den här så returnerar jag det riktiga då. Okej, okay, en sån här klass som inte har en implementation av alla sina metoder kan vi inte skapa ett objekt av. För om vi hade ett objekt och vi försöker anropa GetStreet på det objektet så finns det ingen kod. Så, för att tala om det för både för oss som programmerar att du kan inte skapa ett objekt av den här klassen och för interpretatorn, alltså vår kompilator i PHP, så att den inte tillåter oss att skapa objekt av address, så kan vi tala om för den att den här klassen är abstrakt. En abstrakt klass går alltså inte att skapa objekt av. Då skriver man så här, innan class så skriver man abstract. Och sen kan vi se här nu också att innan public som jag hade ska jag även tala om det på metoderna då. Och det betyder att mina konkreta klasser, det vill säga de riktiga klasserna, och det har jag två stycken i mitt fall, va? Jag har den här null-adressen och sen har jag valid address också. De måste ha den här metoden. Annars kan vi inte skapa objekt av dem heller. Så en abstrakt basklass blir någon form av en mall för hur andra klasser ska se ut. Så, vi lär oss det då. Abstract, abstract. Okej. Okay. Den som skapar de här adresserna har jag för mig är i den här så har vi en order. Jag kommer inte riktigt ihåg så vi får titta hur det här hänger ihop då. Var skickar vi in den adressen? Order view get address form och så skickar jag faktiskt in hela order-objektet in i den. Så jag har designat egentligen så att order-klassen måste ha en adressobjekt. Det hade jag inte riktigt väntat mig att det kommer in en order där. Det var ju lite spännande.
Jag vill ju egentligen skicka in en adress där. Och adressen, om jag har en order, ett orderobjekt, så finns ju adressen i orderobjektet. Annars finns adressen, annars är det ju det här nullobjektet vi ska använda oss av. Så order har den en metod som vi kan hämta ut den här adressen. Inte ännu. Public function get address. Nu skriver jag nu att okej, den här kommer returnera en valid address, inte bara adressobjektet. Utan det ska vara en valid, alltså jag vill inte kunna skapa ett orderobjekt med bara mer en vanlig adress, utan en valid adress. Så jag byter den där då. Annars hade jag ju kunnat skapa en order med en sån här nulladress. Det hade kanske inte varit så bra. Går jag tillbaka till den här. Så. I det fallet att jag har en order så skulle jag kunna be om adressen från den. Få tillbaka en valid address. Den adressen skickar jag in i vyn, i get address form. Den kommer fungera där. Men det är inte alltid att jag har en order. Utan det är egentligen bara om jag har en order som jag kan göra det. Annars. Kan jag skapa en nulladress. Ett objekt av den då. Här nu. Ja, det här hade nog fungerat. Vi kan ta det här först. Vi behöver inte förvirra oss hur långt som helst. Så finns det en order, då har jag en valid address. Då hämtar jag ut den ur ordern. Skickar in den i adressformuläret. Har jag inte en order, då skapar jag en nulladress. Skickar in den i adressformuläret. Controller nulladress, det har så heter den förstås inte, utan det är model. Call to undefined method, null address get address. Och get street kallade jag den för, va? Och det var i vyn som vi hade problem med det. Så. Okej. Nu säger den så här. Kan inte instansiera en abstrakt klass. OrderView rad 33. Då får vi se vad vi gör det då. Jo, vi har nämligen inte ändrat här ännu. Där vi hämtar ut adressen från vyn. Det är inte en adress längre, utan det är en valid adress. Som vi returnerar. Yes. Skicka samma grej igen. Ni ser att... Ja, där försvann den. Kommer så att den försvinner där. När jag laddar om sidan där så... Den verkar ju inte vara sparad i sessionen ännu, va? Eftersom den försvann där. Vad jag misstänker då, det är att någonstans att det inte fungerade den här save eller load från sessionen. Jag kommer ihåg det att vi hade den här order session saver som håller reda på
vilken adress som vi har sparat innan där. Och det ville vi ju ha för att vi skulle kunna arbeta med vår order och eventuellt ta kvar den. Kunna skriva in adressen, den ska vara persistent även om jag laddar om sidan. Ja. Så då tar vi reda på varför fungerar inte det. Ett sätt är ju att vi vardumpar sessionen. En gång till. Vi kan väl titta. Eller du tänker här i, eller? Value, sätter man inte det, eller? Ja, jag hämtar ut streeten här. Ur den. Nu ska vi se. Janina säger någonting. This order of 37, jag vet inte om det var något. Jag har nog inte riktigt med på nu order products. Rad 37, där precis hämtade jag ut den, eller borde hämta ut den. Ja, jag inspekterar sessionen i alla fall. I konstruktorn i den där så ser vi vad som står där. Där finns en order. Vi har en valid adress på den ordern som är SSS. Så, man tittar här va? Ja, nu är jag med på vad Janina menar här. Hon säger, order borde väl vara this order? Ja, det kan man säga. Så, när jag är då här nere så använder jag this order. Och this order och this order och så vidare. Men här uppe så har jag en lokal variabel. Gör det felet hela tiden. Laddar om den där. Vi får SSS nu. Hemma. Ja, det verkar ju fungera. Tack så mycket. Fint. Eventuellt sådana här nullobjekt brukar man kombinera med ett annat designmönster som heter Singleton. Vet ni vad det betyder? Bara en instans, precis. Jag tror vi kan vänta på det, vänta med det. Men jag fumlar. Jag skriver här. Singleton. För att varför ska vi kunna skapa fler instanser av ett nollobjekt egentligen? Alltså varför ska det kunna finnas olika nollobjekt, olika ogiltiga adresser då, så att säga. Ja men fint. Då tycker jag faktiskt att vi kan gå vidare. Om jag nu klickar på den här complete order så får vi nästa del som vi inte har liksom implementerat ännu. Och vi kan se att här vi har en undefined variable order catalog, order products rad 57. Och det här är ju kod då som vi inte har kört tidigare. Och det är här inne. Okej, okay. Så vad var det jag tänkte då? Jo, har vi en riktig order, om vi har en order och användaren klickar på den där knappen att han vill spara undan den där ordern. Då ska jag lägga in den här giltiga ordern i min orderkatalog. Det vill säga att jag ska spara undan den så att någon kan ifrån den här orderkatalogen hämta ut vilka ordrar som finns och kanske skicka iväg en produkt till den där kunden eller två. Lite äpplen. Nej, äpplen hade vi inte. Och sedan ska jag göra nästa grej. Vi ska plocka bort saker ur vår cart och vi ska visa ett kvitto. Fine.
Så någonting som är en orderkatalog borde vi också ha då. Det kanske borde vara viss här. Och en orderkatalog tänker jag mig som den som har hand om alla order som finns från alla kunder. Så den i sig nu går inte att spara i sessionen. Eftersom sessionen är unik för varje kund, va? Så på något sätt så ner till fil skulle vi kunna spara det. De här ordrarna. Någon skulle kunna öppna en fil någonstans och titta vilka ordrar har jag. Eller till databas. Och det känns som att det börjar bli dags för en databas nu. Så den här orderkatalogen måste vi ha. Och vi ska kunna lägga till ordrar till den. I det här, i det användningsfallet som vi har här nu, så hämtar jag kanske aldrig ut några ordrar ur den här orderkatalogen. Create order from cart, precondition, det ska finnas minst en produkt, postcondition, jag har en order är skapad och undansparad på något sätt. System creates the order for shipping and presents a receipt for the order. Sen kanske jag har ett annat användningsfall sen där vi hanterar ordrar som någon form av store clerk eller vad heter, tar hand om dem. Ja. Så den här orderkatalogen skulle jag vilja ha. En sådan. New file. Sparar. Och vi bör nog inkludera den från vår Order Products Controller. Ja, den är, ligger inte i controller. Den ligger i modellen. Hittar inte den fortfarande. Order products 41. Order catalog. Order catalog. Order catalog. Ja, jag har inte skrivit namespace ännu. Tack. Där. Och sen har vi saknar med metoden add. Public function add. Det som ska komma in där är ju en giltig order. Undefined property order products cart. 62, det är annan kod som vi bara skrev där när vi laborerade vad som ska hända. Vi har ingen cart just nu i den här klassen heller. Vi skulle ju plocka bort allting i den kundkorgen som vi hade. Så den karten, vi kommer in, får in en cart view men har ingen egen cart. Så, och karten var ju en sån här sak som var sparad. Så det måste vara samma objekt. Ni kommer ihåg objektmodellen. Vi skapar en kart. Den får jag ju från den här kartsaver-klassen, va? Den, det är just den karten som innehåller. Det är objektet av kart som innehåller de produkterna som jag har valt ut. Så jag kan inte skapa en ny kart här. Jag måste ha precis den karten. Så, för att få tag på den. Så skickar jag in den som en parameter. Model. Cart
Då ser vi att vi har inte skickat med någon sån till konstruktorn. Application rad 77. Application har en sån cart. Så det kommer nog gå bra det här. Rad 77. Skicka med den då. Remove all items har vi inte skrivit heller. Här ser jag en sak nu. Jag bara funderade på när sparar vi den där. Remove all items ska vi ta. I det här fallet så sparar jag. När jag kör do application och har köpt en produkt så sparar jag karten i kartsavern. Här, när jag har skapat min order så kan jag ju ha färdigställt den ordern, va? Så då måste jag också spara min karta, annars kommer produkten ändå finnas kvar nästa gång sidan anropas, va? Finns det båda, i båda if-satserna så kan jag flytta ut utanför. Så hade det nog varit bra. Så varje gång applikationen körs så laddas kartan in. Och när vi avslutar applikationen så sparar jag kartan. Yes, vår model cart skulle ha en metod som hette någonting. Remove all products. Nej. Remove all items till och med. Yes. Och jag skulle kunna gå igenom de produktlinjer jag har där och bara plocka bort dem. Ja. Hur skiljer jag på att rensa varukorgen och inte rensa på det kommande kvittot? Jag vet inte ännu. Här är väl svaret. Vi testar. Ja, jag hade kunnat gå igenom varje product line och så plocka bort dem för sig. Men i det här fallet så känns det som att... Ja, jag skapar en ny array. Där. Den gamla arrayen slänger vi. Ja, så låter jag låter dem ligga där i minnet tills nästa HTTP request. Helt enkelt så jag plockar bort den. Och där har vi har ett problem som med att om jag nu sparar den varukorgen i min order och sen plockar jag bort saker ur varukorgen så kommer ordern inte innehålla någonting. Vilket betyder att ordern måste ju liksom, den måste ju persisteras på något sätt innan de här produkterna plockas bort. Men nu har vi i alla fall en remove all items. Vi behöver ha en navigation view. Nästa problem. Men lösningen på de flesta sådana där saker är ju att okej, jag gör någon form av anteckning av det. Det kanske jag borde göra nu. Men to do. Och sedan så fortsätter jag arbeta ända tills jag har kod som rullar. Så att jag kan testa någonting. Och så kan jag skapa ett testfall för det där. Så testfallet kanske skulle kunna vara... Create order. Och så på något sätt någon form av check order. Så att jag kan kontrollera att det resultatet i filen eller i databasen eller vad det nu är för någonstans den här ordern hamnar verkligen innehåller samma saker. Create order på något sätt slutar väl med att vi får den här kvittot. Och check order borde sluta med att på något sätt jag kollar kanske i den här databasen eller det är någon form av egentligen kanske fortsättning på det andra användningsfallet, den här check order, det här manage orders. Okej,
Då ska vi se, Navigation View hade vi ingen i Order Products. Vad det där handlade om, det var ju att vi skulle få se kvittot. Så en Navigation View behöver vi även ha här. Där kommer den in. Den andra passar från application. Köper några produkter, går till kassan. Jag har faktiskt kvar den gamla ordern här. Ser ni det? Hemma hade jag skrivit i. Så där är ju också en sån här, den här ordern som vi persisterade kanske också behöver rensas efter vi har skapat kvittot. Complete order, go to receipt har vi inte. Så. Navigation. Public. Function. Go to receipt. Hur vill jag att det ska se ut då? Jo, antagligen är det någon form av sån här. Header location historia som ska ske där. Jag har egentligen inte tänkt igenom det här. Eventuellt så skulle vi kunna bara visa upp kvittot. Men vi vill på något sätt undvika att han ska skicka flera ordrar i alla fall. Receipt. Ja, för att veta hur det där ska fungera, nu bara skrev jag någonting där, så tar vi och kollar i order products. Och här inne så har jag egentligen ingen kod egentligen för att visa upp kvittot. Så det kanske är så att det ska finnas i en annan metod. För nu tycker jag den här metoden har vuxit ganska mycket. Den börjar kännas redan ganska svår att förstå. Bara på grund av att vi har ett gäng med if-satser efter varandra och ganska mycket kod. Så det kanske kan vara värt det att flytta ur den här delen alltså att visa kvittot. Om jag inte minns fel så kanske jag redan i order view hade en metod för show receipt. Så en tanke är ju att i application så tar vi tillbaka lite av det beteendet. Om användaren vill skapa en order och kan skapa en order så visar vi ordern. Annars om vi vill visa kvittot, if någonting. Och annars så handlar vi produkter. Show receipt. Där. Och om vi har den skulle vi kunna använda den här order view till exempel för att visa kvittot. Vad hade vi den då? Där. Precis. Ja, men det där hade nog kunnat fungera. Så hur vet vi om vi visar kvittot eller inte? Jo, Navigation View.
user checks receipt. Och vi har en sån metod i navigation view. Public function user checks receipt. Returnerar vi ifall check receipt. Och den hakar vi på där. Skapar vi här uppe en privat Så vår navigation view har börjat växa. Den har hand om vilken sida som visas. Den kan skapa länkar, kan köra header location och så vidare. Så. Show receipt verkar inte fungera, va? Det kanske är så att någonstans så har jag inte sparat någonting. Kan det vara så? Application är inte sparad. Där kommer vi till vårt kvitto nu då. Bonus hade ju varit att faktiskt kunna se produkterna i kvittot nu. I just den ordern som vi har skapat. Så. Okej, hur gör vi det då? Jo, vi har ju någon form av order undansparad. Förhoppningsvis. Och kanske är den här orderkatalogen som har den. Eventuellt. På något sätt, jag måste hålla reda på vilken är den sista ordern som användaren hade tillgång till. Den ordern har jag faktiskt här i min order controller. Det är den här this order, jag har inte dödat den någonstans. Det enda jag har gjort är att jag har plockat bort saker ur kartan. Så om order controllern, som också har en order view, har en metod som visar kvittot istället för att jag anropar order view direkt här. Då skulle order controllern kunna skicka med den här ordern till show receipt. Så order controller visar upp kvittot istället. Show receipt. Public function. I den så använder den sin this order view show receipt och skickar med den senaste ordern. I order view, show receipt, kommer det då in en order. Bara för att veta vad som finns i den, så var dumpar jag utan. Kanske är lite. Nu på lite ful kodsätt. Så får jag en utdata där i alla fall. Argument 1 måste vara en view order. I application på rad 96. Order view. Nu ska vi se. Jag kanske inte sparade den igen. Kan det vara så? Ja. Har jag missat någonstans? View order, ja. Precis. Order view. Där. Tack. Så där har vi faktiskt den valida ordern. Och då ser vi ju någonting att, shit, det finns ju inte produkterna med här. Så den kartan måste ju in på något sätt i den här.
Så en order räcker inte med att den har en valid address, utan den behöver ha en cart också. Så. Det betyder ju att den som finns där är inte längre giltig. Nu på något sätt i sessionen så har jag en ogiltigt orderobjekt, så jag måste skapa ett nytt. Och när jag gör det så hoppades jag, men jag har säkert inte sparat. Order. Så här. Ja, men jag måste ändra adressen också. Där. Så argument 2 till konstruktorn som anropas på order products on line 60 skickar inte med den här karten order products line 60. Mm. 60 där. Här behöver karten komma med. This cart. Yes. Complete order. Där fanns nu ingenting i den. Varför? Jo, för vi plockar bort saker, va? Mm. Så vi har kört remove items på den. Bara för att vara säkra, vi köper lite produkter, går till kassan, skapar en ny order. Och den är tom. Så det ska vi ta tag i strax. Men först tar vi en kvarts rast. 20 över sin syn.